8, så. Hade råd. Kom igen. Så, kom igen nu, polis. Oj, polisen nu, jävlar. Tre. Nej. Okej, nu behöver jag tre. Oh, den är bra! Nej, så fick jag bara ett där nere. Fy fan. Aj, aj, aj. Ja, alltså fortfarande bara. Ja, men den brukar vara stabil. Alltså får vi bara. Får jag bara den första multiplier nu innan 9 spins så kommer den. Får jag pengarna tillbaks. Typ här. Yes! Exakt det jag snackar om. Exakt det jag snackar om. Nu är det 4 gånger. Så ja. Alltså händer det en gång till, då kan den här peja. Typ den här. Ding! Så vi har ju 4 multiplier, det är ändå bra start. Ting! Ja, jag får den där gubben alltså. Fast jag får den där tjockisgubben. Det var den bästa gubben också. Men det är bättre att få X5-arna. Oh, vad många X-ways. Alltså får jag gånger 5. Wow! Den betalar! Helvete! Säger du det? Oh my god! Där har vi den! Sa ju det! Wow! 10 000 euro! Åh, nej, det blir en cash out. Wow! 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 Oh my god! Oh, tack, tack. Det är rå cash också. Det är ingen jävla omsättning. Oh shit. Jag trodde aldrig att 500 skulle komma. Jag hade ju 4x här. Synd att den kom så tidigt, men alltså shit. Ja, det blev ännu en bra vinst alltså. Det blir cash out. Den där alltså. Shit alltså. Helvete. Nej. Det var jag inte med på. Det var typ 10 000 x hit alltså. Nej, det är mer. Det är mer än 10 000 ex. Många ex var det? 10 000 på 1,4. Nu är det vaken, ja.